Hej och välkomna till Sundhult. Efter de senaste filmerna som vi har gjort om skog så har jag blivit lite nyfiken på att göra en film där jag jämför värdet på själva stocken om vi skulle sälja det till ett sågverk och värdet på virket om vi istället sågar upp det själva. Så det är vad denna filmen kommer att handla om. Sen är det dessutom så att det här är den första stocken som jag sågar helt själv. Tidigare så är det Christian som har stått bakom spakarna. Och det ger sig hur mycket jag har snappat upp av att filma honom och titta på både våra filmer och andras filmer på YouTube om just att såga med bandsågverk. Men det är bara att ha inställningen att det man inte kan, det kan man lära sig att göra. Och där har vi 27,5, så det skiljer 4 cm. Då borde vi lyfta upp den 2 cm här. Det är enklast att mäta sågbladet då, tror jag. Kanske lika bra att spänna sågbladet så man inte glömmer bort det. Det jag tänkte jag skulle såga idag, det är dels panelbrädor som vi behöver för underhåll på våra byggnader. Och även vildmarkspanel. Dels behöver vi det själva, vi tänkte vi skulle ha det på det såghuset som vi ska bygga till den här sågen. Och sen har vi även fått förfrågan från annat håll på just vildmarkspanel. Det är ju alltså panelbrädor som inte är kantade, utan det är bara barken, bara bortdragen, och så har du kvar den här fina formen som blir utav kanten på trädet. Den gör ju också att du kan få ett bättre sågutbyte på stocken, eftersom du inte behöver såga bort kanterna. Egentligen kunde vi haft kilsågade panelbrädor också, för många av våra byggnader är byggda på den tiden när man verkligen försökte utnyttja hela stocken. Men jag tror att det blir lite knepigt för oss att hantera så många olika sortiment. Så därför så tänker jag ta och såga panelbrädorna med raka kanter. Däremot så vill jag ha olika bredder på panelbrädorna. Jag behöver inte hålla mig till de standardbrädorna som finns om du köper det på Byggmax eller liknande. Utan för min del så är det bara en fördel om jag får lite varierande bredd. Och gärna lite bredare brädor är ju sånt som vi kommer behöva. Men jag tänker att vad det än blir så har vi definitivt användning för det. Det är ju en klar fördel när man ser till sågutbytet på stocken om man kan tänka sig lite olika brädor. Nu är det ju så att även det som vi inte får brädor av, det kommer vi ju använda. Antingen att det blir ved eller att vi flisar det. För vi behöver mycket flis. Vi har många gångar som vi ska flisa i vår grönsaksodling. Så egentligen så får vi ingenting som blir spill, kan man säga, på stocken. Men det kan ju vara olika mycket värde i olika delar. Så mycket som möjligt tänker jag att jag vill ha brädor av. Med rullen så ska vi upp 2 cm. Då ska vi se här. Då tänkte jag mig alltså. Vi ska först ha en utbake. Vi ska ta ner de där stöden också. De. Såg vi dem. Jag vet inte om den är för långt nu.
Så, och sen vill jag nu först vill jag bara sänka lite grann. Ja, då kör vi igång. Var det spånsugen som vi ska ha igång nästa gång innan. Och sen ska den nu upp. Är det så upp nu då? Så. Vi testar lite försiktigt och ser om det gick upp tillräckligt. Känns rimligt. Nu ska vi ställa in den. Nu hoppas jag att den gick ner 25. Då ska vi se vad det blev för utbyte på den här stocken. Jag fick totalt 6 stycken panelbrädor. 4 stycken som blev 170, 2 stycken som blev 150. Och sen fick jag 4 stycken vildmarkspanel som är av lite varierande bredd. Men den är ju minst då 150. När jag har tittat jämfört priser så har jag tittat på byggmaxpriser. Bara det enklaste på nätet. Vildmarkspanelen så har jag tittat på lite olika ställen som man kan köpa på nätet och tagit ett litet medelpris på det. Det är väldigt stor skillnad på priset på vildmarkspanel och det är naturligtvis efter utbud och efterfrågan. Värdet på de 4 bräderna som är 170 gånger 25 är ungefär 491 kronor. Värdet på de 2 stycken som är 150 är 213 kronor.
och vildmarkspanelen 328 kronor. Och de här priserna är då inklusive moms och det ger 1032 tillsammans. Om vi skulle ha sålt stocken till Södra, då skulle priset, skulle vi ha fått 212 kronor exklusive moms. Och jämför vi då det med priset på bräderna exklusive moms som skulle vara 825 kronor. Då hamnar vi på en skillnad i 613. Och de 613 ska ju då täcka dels arbetstiden och dels vad sågen kostar i kapitalkostnad och så vidare. Nu är det ju väldigt svårt för mig att säga om detta är bra eller dåligt. För det här var min allra första stock jag sågade själv. Jag filmade och höll koll på kamerorna samtidigt. Och man behöver ju slå ut det här på en längre tid för att se, kunna jämföra rättvist. Så den uträkningen, den väntar jag med till senare när man har lite mer erfarenhet. Sen har vi ju dessutom värdet på utbakarna. Och de kan ju vara lite svåra att beräkna. Dels är det svårare för mig att beräkna volymen på det. Men det är också väldigt beroende på vad man gör med dem. Vi har ju tänkt att dels flisa för att få till vår grönsaksodling, till gångarna i grönsaksodlingen. Och där behöver vi ganska mycket flis. Och sen gör vi ved också utav resten. Och just nu så är det ju väldigt höga priser på brännved. Så det är klart att det är värt en hel del för oss. Det är mycket möjligt att vi också kommer sälja utbakar som ved. Det får framtiden utvisa. Men som det är nu så vill vi gärna lägga upp ett ganska så stort lager ved här hemma. För vi har legat efter med det i ganska många år. Så det är någonting som verkligen skulle betyda mycket för oss. Att vi har gott om ved på lager. Men nu ska jag se till att ströa upp det här virket. Lägga det med ordentligt med strö emellan. Så att det torkar fint. Och vi kan använda det och byta ut och reparera våra byggnader senare. Så jag säger hej hej från Sundhult.